Ni kan ju gå in och prenumerera på dem. Det är YouTube-spel. Hej och välkomna. Idag är det dagens vlogg igen. Och idag så tänkte ska jag göra en liten vlogg. Men snart ska jag på min teater, så ni vet. Och så jag tänkte att vi ska... jag tänkte att jag ska duscha lite först. Sen har jag precis satt en lunch här bakom. Eller typ brunch kan man säga. Men jag kommer klippa tills vi är i, vet inte, vi är ute, jag är ute från duschen, så jag kommer klippa. Vi är ute ur duschen. Oj shit, vilken hes röst jag fick. Nu är jag här och går i min kära lilla trappa. Det är väldigt dåligt ljus här, men skitsamma. Jag ska till min teater och sådär. Då har vi Elis här. Hej. Ja. Han kör Farm Simulator 17. Det är vanligt. Så jag kommer klippa nu tills jag är i bilen och gör en liten timelapse. Så, klipp! Fortsätter timelapsen efter det här klippet, så timelapse nu! Snart ska jag åka hem, så vi ses när jag är hemma, så jag klipper nu.